Här. Se upp för trappan. Vilken trappa, Ja, den är kul. Otroligt bra. Den här då? Ja. Se upp för stupet. Vilket stup! Och den är hård. Det är en klassiker. Den är skitbra. Fan, den kommer jag ihåg. Den är så jävla rolig. Har ni hört den här då? Får jag låna lådbilen? Vilken lådbil! Den jag kommer, den är... Du har inte... Vad fan, du hajar ju inte poängen. Du måste ju liksom... Det är någon, det är att man slår sig liksom. Det ordet som... Det man slår sig med, det är det som är... Du fattar inte. Jo, nej men det är... Det måste ju låta kul också. Liksom. Ja. Som till exempel den här. Se upp för golfbollen. Vilken golfboll. Den är skön. Den är otroligt skön. Den, man får den i munnen. Ja, exakt. Får jag låna stämjärnet? Gärna.